Hej, Anders Eriksson. Det är jag som driver Acid Training. Under uppstarten av verksamheten så har jag en vän till mig som heter Stefan. Han har tränat Acid Training under en period. Stefan, berätta lite. Vem är du och vad gör du? Jag heter Stefan och jag är 43 år. Jobbar mycket, har familj och fått svårt att hinna med träningen som jag skulle vilja. Och därför vill jag prova det här konceptet acid training. Men berätta, vad hände? Resultatet? Vad hände med kroppen? Jag har faktiskt gått upp lite drygt 2 kilo i muskler, men jag har gått ner lite mer än 2 kilo i vikt, vilket är otroligt bra resultat på så kort tid. Det är ju variationen i träningsform, att man både cyklar och ror och stakmaskin och styrkedelen. Det blir roligt, det är tidseffektivt och det är härlig känsla. Idag ligger debatten mycket kring dålig kost och effekten av dålig kost. Jag vill flytta fokus mer mot dålig träning och effekten av dåligt träningsupplägg. Vi på Acid Training har ett unikt koncept, unikt träningsupplägg. Effekten av träning hos oss blir någonting som kallas EPOC. EPOC är en efterförbränning av fett i upp till 36 timmar efter avslutat pass. Det blir som att träna utan att träna. Kombinationen av rodd, stakmaskin, cykling och styrkedel tillsammans med en PT är både roligt och effektivt tillsammans i en grupp. Vill du ha effekt av din träning? Prova acid training. Sometimes in my bed at night, I curse the dark and I pray for the light. And sometimes the light's no consolation.